Karl Axel Altin blev efter studentexamen vid Högre Allmänna Läroverket i Ystad filosofiekandidat i Lund 1939. Så småningom blev han docent i nordisk och jämförande fornkunskap i Lund samt var amanuens vid Kulturen och vid Lunds universitets historiska museum. Han var tillförordnad professor i förhistoria och medeltidsarkeologi vid Lunds universitet 1947 och från samma år sekreterare i Etnologiska föreningen i Lund. Han var dessutom några år kurator i Ystad nation. Altins forskning rörde i huvudsak äldre järnåldern och bronsåldern. Under flera år ledande arkeologiska undersökningen av mesopolitiska boplatser vid Ageröds mosse. Han ledde även i början av 1950-talet utgrävningar i Frankrike. 1954 lämnade Altin universitetet och anställdes vid Tetrapak. Hans tid på Tetrapack beskrivs som framgångsrik men konfliktfylld och på grund av oenigheter bland annat med Ruben Rausing fick han sluta. 1960 övergick han till Electrohelios för en plats som exportchef. Så småningom 1967 blev han verkställande direktör för Holger Kraft och Dabi i Lund och sommaren 1971 utnämndes han till VD för Gambro. Altin hamnade där i konflikt med uppfinnaren Nils Ahlvall, men man nådde så småningom till en förlikning i royaltyfrågan. Karl Axel Altin insjuknade i kronisk lungsjukdom, emfysen, och dog 1975. Efter honom kom hans son Anders Altin och under hans ledning växte Gambro ytterligare och utnämndes 1977 till Sveriges lönsammaste företag.